Tjenare, tjenare. Ja, men vi rullar väl på med den här kalendern då. Och vi är framme vid den 4 december, lucka 4. Och vem är det som bjuder på öl idag? Jo, det är ingen mindre än Jocke Lindberg. Ant Burner Brewery. Han har gjort en Hazy Ryback Deepa. Mm, intressant. Vi tar och visar etiketten på den också. Jocke har ju sin myra där. Han har ju varit med alla år, vad jag vill minnas. Jag är lite osäker på de andra. Men jag vet att Jocke har varit med alla år. Så att vi gör väl som vanligt att vi knäcker den här flaskan och så kör vi den i glaset. Så får vi se vad vi får av Jocke detta år. Bra tryck i flaskan bara i alla fall. Etiketten utåt. Och så slår vi i här. Rejält skum i alla fall. Bra drag. Har faktiskt ingen aning om den är jäst på flaska eller om den är mottrycksfylld. Ja du, jag fick inte i allting riktigt, men nu snackar vi skumkron i alla fall. Jag håller upp glaset och så tar vi ficklampan här så ser ni. Jajamän, det finns hejs i den. Den är lite rye. Ja, det kanske är råg då. Borde det väl nästan vara, va? Ryback. Ja. Vi ska försöka ta oss igenom det massiva skummet. Vi tar och doftar lite först. Oj. Nästan lite. Doftar godis. Ja, intressant. Skål. Skål, Jocke. Nio procent är de också på. Mm. De där 9% är ganska väl maskerade. Jag känner dem inte. Inte så här i första läget. Kanske att den är lite för kall. Men lite så här karamellig som jag kände på doften. Ja, jag vet inte om målet med den att det ska vara ännu mer haze, liksom typ en, ja, ska man säga, att det åt New England hållet eller om det är bara en dubbelipa. Det finns ju varianter på det också. Men vi smakar igen. Mm. Ja, men det var trevlig faktiskt. Mm. Jag skulle nog vilja ge den ett betyg på 3,5. Den är absolut, hinkabiliteten är ganska hög, men jag kan tänka mig att drar man ett gäng sådana här så då kan det bli lite spännande eftersom den är på 9% då. Men 3,5. Och som vanligt så håller den här kalendern bra klass. Nog snackat. Nu tänker jag fortsätta med den här ölen i tv-soffan lite uppe där. Så fram tills imorgon då så får ni ha det så gött. Hej!